Ditt isoleringsprogram i utformat för att ge våra gäster en så behaglig karantänupplevelse som möjligt. För att undvika smittspridning måste det alltid finnas en vägg emellan. Vad är det med dig? Är du inte klok? Men gå! Jag har inte betalat 1 miljon. För att du ska komma in och äventyra hela stället här. Hallå? Vad gör du för något? Skål! Skål! Hallå! Hallå! Tänk efter så. Jag tror faktiskt aldrig att jag har haft någon att prata med så här på riktigt. Jag kan inte vara här längre. Är du med?